Att vara här idag och träffa aktiespararna. Det är alltid en viktig grupp av investerare för oss. Jag tänkte att jag skulle börja med att introducera mig själv lite grann. Det är säkert så att många av er har följt Bull Diagnostics under en tid. Men jag är ny i bolaget. Så jag tillträdde som vd för cirka 5 veckor sedan. Och har haft en jättespännande tid att sätta mig in i bolaget. Träffa teamet, träffa kunder, distributörer i olika delar av världen. Och jag har ganska snabbt fått en god känsla av var vi står idag och vart vi är på väg. Något kanske om min bakgrund. Jag har jobbat inom medicinteknik i princip hela min karriär. Jag är bakgrund som ekonom och jobbade första delen som managementkonsult. Ofta kring medicinteknik och biotech. Sen började jag jobba för Gambro som senare blev uppköpt av Investor och EQT. Och senare, den del jag jobbade på, blev uppköpt av Terumo, japanskt medicinteknikbolag. Så under de 15 åren i Gambro, som sen blev Terumo, har jag bland annat varit ansvarig för en ny produktlansering inom stamcellsterapier. Jag har varit ansvarig för verksamheten i Europa, Mellanöstern och Afrika. Jag har varit Asienchef och senast global affärsområdeschef inom det vi kallar sjukhusaffärsområdet. Så den tidigare bolaget jag jobbar med är fokuserat på blodterapier. Men här Bull, som jag nu är glad att ha börjat jobba för, fokuserar på blodanalys. Så ett ganska närliggande område, men ändå med en hel del nya komponenter. Så jag tar igenom en liten presentation här, och som några av er säkert har sett så presenterar vi vårt kvartalsrapport i förra veckan, så vi kommer röra lite grann vid det också. Så om vi börjar från början så att säga, så vi är verksamma inom vad man kan säga kalla blodcellräkning, och det är faktiskt världens vanligaste diagnostiska test. Så, som görs ofta i ett tidigt skede vid ett läkarbesök. Och det kan ge indikation på en lång rad olika problem, och det är första steg i diagnosprocessen. Och jag kommer komma in lite grann på lite mer detalj kring exakt om man kan diagnostisera och bedöma om en sjukdomsbild. Men och jag vill också understryka att vår största del är naturligtvis inom humanmedicin, alltså för människa. Men vi har även en spännande liten komponent, ungefär 20% av våra intäkter kommer från veterinär. Och det är också ett intressant område med god tillväxt i hela västvärlden egentligen. Så vi fokuserar på det decentraliserade marknadssegmentet, och det är när den här diagnosen sker väldigt nära patienten. Om man tittar på ett stort sjukhus i en huvudstad i västvärlden, så ser man ofta väldigt stora labb där det finns diagnossystem med mycket hög kapacitet och hög grad av automation. Det innebär då att de olika läkarna får skicka in blodtester till det här centrala labbet och sen få tillbaka svaren, ja, kanske nästa dag eller beroende på, men med en viss fördröjning i alla fall. Våra system fokuserar på det decentraliserade, det vill säga när man istället för att skicka in testerna vill kunna göra diagnosen lite närmare patienten. Så på en vårdcentral, ett mindre sjukhus, en läkarmottagning, så kan man göra de här testerna med en liten och behändlig maskin, lätt att använda, och du får svaren mindre än en minut. Så det är det segmentet vi fokuserar på. Och det segmentet finns i västvärlden. Så om man till exempel tittar på Sverige, de största sjukhusen som i Stockholm och Göteborg och Lund och så, då är det stora centraliserade labb. Men så fort man kommer ut lite längre på mellanstora städer och landsbygden, då används våra system i ganska hög grad. Så vi har en position i en utvecklad marknad som Sverige. Tittar man på utvecklingsländerna, då bygger man väldigt ofta upp ett sjukvårdssystem för att kunna nå den större delen av befolkningen som bor i lite mer i landsbygd och mindre städer. Och då är vår position väldigt stark, för våra system har hög kvalitet, är enkla att använda, och man slipper hela den logistikproblemen som,
som uppkommer med att skicka prover fram och tillbaka. Så på så vis så har vi en väldigt stark position i tillväxtmarknaden, och det kommer ni se sen när vi presenterar siffror också. Så varje år så genomförs ungefär 1,2 miljarder tester av den här typen. Och det är det globala marknaden, men vi är också globala. Vi finns i större delen av världen med vår försäljning. Tillväxten i diagnostik är ganska god generellt sett, men i vårt segment är den faktiskt lite högre än snittet. Så cirka 7% beräknar vi att tillväxten är per år globalt. Men då naturligtvis i västvärlden lägre än så, men mycket kraftigare i Asien till exempel, där marknadstillväxten är över 10%. Och tittar man på vår marknadsandel så ligger vi kring 8%. Men igen så blir det lite svårt att dra ett genomsnitt och få en relevant bild. För att det skiljer sig enormt mycket från marknad till marknad. Vår största marknad är faktiskt USA. Vilket vi är lite stolta över, för det är en komplicerad och stor och marknad med hög konkurrens. Och där har vi faktiskt inom vårt segment så har vi faktiskt en marknadsledande position. I många andra länder så ser vi en god tillväxt som i tillväxtmarknaden jag nämnde tidigare. Och där har vi också lyckats positionera oss väldigt väl, och vi kan se på maskin- eller instrumentförsäljningen att vi många marknader faktiskt vi håller oss framme väldigt väl i den globala konkurrensen. Så tillväxtmässigt så har vi legat på ett snitt på strax över 10% över de senaste 5 åren. Och det är också vårt mål att fortsätta i den takten. Senaste tiden har vi legat lite över det snittet, men över tid så ser vi att 10% är vårt mål. Så lite mer kring hur det här testet går till. Så det börjar med att man tar ett blodprov genom ett nål och ett provrör helt enkelt. Och så sätts provröret i den här automatiska blodcellräknaren. Och man får då provsvaren på mindre än en minut. Och då kan man se röda blodkroppar, blodplättar och även vita blodkroppar. Och den här typen av test kan då ge indikation på en mängd olika kliniska problem. Och det kan vara blodbrist, det kan vara blödningar, graviditet, det kan vara koagulationsrubbningar till exempel. Och även så mäts, kan den här mätmetoden vara värdefull när man håller på att sköta en cellgiftsbehandling. Så då kan det ge indikation om hur hårt man kan gå fram med cellgiftsbehandlingen. Och även blöda sjuka till exempel. Och så vita blodkroppar också kan ge indikation på om man har en bakteriell eller en virusinfektion. Och även om det finns leukemi eller allergiproblem. Och en liten unik nisch vi har som kan vara värd att nämna, det är att det här blodprovröret då, det är det normala egentligen när man gör en test av den här typen. Men vi har faktiskt en annan teknologi också. Man kan ta ett litet fingerstick bara och få en bloddroppe på fingerspetsen och använda den lilla bloddroppen istället för att få en komplett analys. Och det kan vara bra i många fall, speciellt när det gäller patienter, barn som man inte vill ta blod från av olika skäl. Och sen kan det också vara bra om man har patienter som måste göra det här testet ofta. Till exempel när man styr en cellgiftsbehandling. Och då är det skönt att slippa ta blod från ådrorna hela tiden. Och kan ta ett litet kapillärstick bara. Så det är en liten unik metod som vi har och konkurrenterna inte har. Så, lite grann historik då. Bolaget grundades 1996. Men har en historik som sträcker sig längre bak, kring 50-talet egentligen, när några svenska ingenjörer tog fram ett sätt att räkna blodceller. Och väldigt snabbt efter den första metoden togs fram i USA av Coulter. Så bara året efter så togs vår teknologi fram. Och vi utvecklar, vi tillverkar och säljer kompletta system för blodcellräkning. Och det innebär att vi har instrument och engångsprodukter, en komplett portfölj så att säga. Det är också någonting som inte alla har. Så maskinsidan, instrumentsidan kommer egentligen från svensk
teknologi. Och för cirka 10 år sedan så gjordes ett förvärv på den amerikanska marknaden där vi även fick tillgång till reagens, det vill säga engångsprodukten som används i det här sammanhanget. Och därmed så har vi en komplett portfölj av så att vi kan stödja hela systemet så att säga. Och det är en viktig fördel för oss. Jag nämnde tidigare att maskinerna används för att diagnostisera både människor och djur. Och som jag nämnde också så har vi även senaste åren haft som strategi att låsa våra instrument till de reagenser eller engångsprodukter som vi själva säljer. Och det är ett led i att säkerställa kvaliteten på diagnosen. Så väldigt viktigt för att det blir rätt resultat. Men även att vi kan garantera kvalitet och kan slippa serviceproblem av olika slag. Och naturligtvis ur ett kommersiellt perspektiv är det också bra. För då kan vi säkerställa en lång serie av intäkter från varje instrument som vi säljer. Så vi säljer globalt, framförallt via distributörer. Ibland har vi dock en lite blandad modell. Som i Sverige till exempel har vi ett eget sälj- och teknisk supportteam. Och i USA har vi också ett eget säljteam och teknisk supportteam. Men där jobbar vi parallellt med distributörer. I de flesta andra marknaderna så är det så att vi har distributörer framförallt. Medan vi stöder dem med lite sälj och support. Men vi litar framförallt till distributörerna. Det finns en liten unik modell som vi har i bolaget och det är att vi har två varumärken, Swelab och Medonic. Och de två varumärkena säljer vi ofta parallellt i de flesta marknaderna. Så vi har två distributionskanaler i varje land i princip. Och det kan låta lite konstigt, det är lite ovanligt. Men vi har lärt oss att det har varit en fördel många gånger. Det adderar egentligen ingen extra kostnad för oss. Men däremot så får vi bättre täckning i marknaden. Vi har större chans att vinna olika tendrar. Och vi får också en bättre förståelse för marknaden. Vi kan lära oss från de olika distributörskanalerna och vara en mer kompetent motpart i förhandlingar och diskussioner med våra distributörer. Vi har varit noterade sedan 2011 på Stockholmsbörsen. Och det är en viktig del av vår kommunikation naturligtvis att ha den noteringen. Vi tittar lite grann på förvärv och samarbetsstrategier också. Så det har varit vår strategi under lång tid och vad vi menar med det är att vi vill gärna utöka vår produktportfölj. Självklart via egen utveckling men även via samarbetsavtal med andra bolag. Och det kan även bli aktuellt med förvärv. Det har skett tidigare som jag nämnde när vi köpte det amerikanska bolaget för reagenser och vi tittar kontinuerligt på om det finns förvärv som kan passa vår portfölj. Men det är också någonting som är lite svårt att sia om, sådana processer tar tid och det gäller att hitta rätt profil. Så här kan man se en snabb överblick över våra instrument och system. Som jag nämnde så har vi Medonic och Swelab som är inriktade på humandiagnostik och vi kallar trepart. Så det, och sen har vi även Quintus som är ett fempartsystem för människa. Fempart är, då får man några ytterligare parametrar i analysen som kan vara värdefullt ibland. Och sen har vi Exigo-systemet som är fokuserat på veterinärmarknaden. Så de här maskinerna och engångsprodukterna utvecklar vi, tillverkar vi och säljer vi själva. Och som ni kan se så säljer vi även reagens, kontroller och rengöringsprodukter så att vi har ett komplett utbud för att använda våra system. Vi har en global närvaro som ni ser, den mörkblå fälten är i de länder vi är aktiva och vi säljer. Så det är ett hundratal länder och vi har 200 distributörer totalt. Så ni kan se att vi finns närvarande i stora delar av världen, dock inte alla. Så Kanada till exempel och Australien, där är vi idag inte aktiva. Och det beror på att de här länderna är i huvudsak centraliserade blodanalysmarknader. Så att vårt erbjudande passar inte perfekt i den typen av marknad. Men det innebär inte att vi
inte titta på det. Vi tittar på olika sätt och kanske olika nischer eller vinklar som vi kan komma in och vara relevanta med vårt produkt, med vår produktportfölj. Så om vi tittar lite grann på siffrorna, som jag nämnde, så släppte vi första kvartalsrapporten för i år förra veckan. Och vi, här kan ni se kvartal, men även rullande 12 till höger i kolumnerna. Och vi vill gärna visa båda dem, för att det är viktigt att förstå att försäljningen kan svänga lite grann mellan kvartalen. Men vad som är viktigt är naturligtvis den långsiktiga utvecklingen. Så om man tittar på den totala försäljningen, så hade vi en tillväxt på 26% i första kvartalet 2017. Så det är en stark tillväxt. Och om man tittar på de olika länderna eller de olika regionerna, så är, som jag nämnde, är USA vår största marknad. Och där hade vi i kvartalet 12% tillväxt. Det är starkt i en marknad som är relativt mogen. Och mycket riktigt, som ni ser, så över en 12-månaders period så växer vi där med cirka 7%. Tittar man på Asien och Östeuropa, där vi också har goda positioner och en historia av stark tillväxt, så kan vi se att den fortsatte under första kvartalet 2017. Så god tillväxt i de marknaderna. Latinamerika växte vid 7%, vilket är också bra, men det är lite lägre än vad vi har sett tidigare i år. Vi har sett en del svängningar i Latinamerika, för vi har vunnit några stora tenders där. Och just det här kvartalet så blev försäljningen lite lägre än tidigare. Men Latinamerika är fortsatt någonting som vi är optimistiska kring och tror att vi har möjlighet att fortsätta en god tillväxt. Så på totalen 26% tillväxt. Om man tittar på de olika produkterna, så kan man konstatera att instrumentförsäljningen ökade med 46%, vilket är ett mycket högt jämfört med tidigare. Och instrumentförsäljningen är naturligtvis väldigt glädjande för oss, för att när vi väl får ut ett instrument på marknaden, så kommer det att generera reagenstillverkning för oss, eller reagensförsäljning för oss i 8-10 år kanske, om allting går som det ska. Och så det är naturligtvis viktigt. Men å andra sidan så är instrumenten oftast med en något lägre marginal. Så att om vi har en väldigt hög andel instrument under ett kvartal, så kommer bruttomarginalen att gå ner lite grann. Reagenserna däremot är marginalen mycket god. Så ni kan se att även förbrukningsvarorna växte i god takt. Och så ser ni att vi har något som vi kallar förbrukningsvaror OEM och CDS brand. Och det ena är OEM, då är när vi säljer våra reagenser till en annan stor systemleverantör, så att de kan sälja de här reagenserna till sina kunder under eget namn. Och CDS brand är när vi säljer vår reagens under eget varumärke till andra tillverkares instrument. Och ofta är det så att trenden går mot att tillverkarna vill ha egna varumärken på sina reagenser. Men det finns äldre system ute i marknaden som är öppna, så att säga, så att alla kan sälja reagens till dem. Och det är vad CDS står för. Det är dock lite grann ett minskande segment. Så för att ge er en känsla av liksom hur många maskiner säljer vi per år och hur många maskiner finns det där ute, så har vi tagit fram den här grafen. Och då kan man se att senaste tiden har vi sålt ungefär 4000 maskiner per år, eller 4000 instrument per år. Och över tiden då så har det gett en total ackumulerad försäljning av ungefär 25 000 instrument som finns ute i marknaden. Nu är det naturligtvis så att alla instrument som vi sålde 2006 kanske inte finns kvar i marknaden, kanske inte används längre. Men man kan säga att vi förväntar oss en livslängd för ett instrument på sig 8-10 år. Så att större delen av de här 25 000 bör finnas ute och vara fortsatt aktiva. Vi har inte, eftersom vi jobbar via distributörer, vet vi inte exakt var varenda instrument står. Men vi har en någorlunda uppfattning om det i alla fall. Och som sagt, 4 000 takt låg vi på 2016. 4 000 instrument per år. Det här kvartalet sålde vi 1100, så lite över den takt vi har sett tidigare.
lite mer kring nyckeltal för första kvartalet och de rullande 12. Så kan man se att antal sålda instrument, om man tittar på antal enheter, så växte det med 65%. Och så det är högre då än cirka 40 i termer av intäkt för instrument. Och det reflekterar lite grann det faktum att vi har sett en väldigt stark tillväxt i tillväxtmarknaderna. Ett exempel är Indien, där vi ser en mycket hög tillväxt. Och rätt stor andel av de här försäljningen som sker i Indien är via tendrar. Så att det köps många maskiner åt gången. Så vi kommer komma till det. Ett exempel är en tender på kanske 100 instrument åt gången. Då hamnar vi i en situation ibland där vi måste fundera på hur gärna vill vi ha den affären. Och är vi beredda att gå ner lite i pris på instrumenten för att vinna den där tendern. Och ibland gör vi det. Inte alltid naturligtvis. Och vi måste väga om det finns en lönsamhet i affären fortfarande. Men det är klart att det finns ett värde för oss att etablera oss som en stor och stark spelare i ett land som Indien eller Indonesien eller Mexiko eller något av de länderna. Så då kan det vara att vi ibland går ner lite i pris på instrumenten. Så det är en effekt ni kan se där. Om man tittar på tillväxten, så har vi pratat om den redan. God kring 26%. Om man tittar på marginalen då, så låg vi på 11,2% under kvartalet. Det är då lite lägre en rullande 12 som har legat kring 12. Men det är då högre än vad vi såg motsvarande period förra året. Vi har som ett mål att ligga på en rörelsemarginal kring 15%. Så vi ligger lite under. Och då kan man säga att det faktum att vi har haft en ovanligt hög instrumentförsäljning trycker ner vår marginal något. Men det tycker vi är ett pris värt att betala för att se till att vi har en god tillväxt och att i framtiden vi kan se en ökande reagensförsäljning som ju har väldigt hög lönsamhet. Sen har vi också en liten extra kostnad i kvartalet som vi tog på 4 miljoner som relaterar till en översyn av OEM-avtal. Så det är någonting som vi inte förväntar oss ska upprepas. Så att det var också en jämförelsestörande post. Så att på det hela taget så tycker vi att marginalen bör röra sig uppåt och vårt mål är som sagt 15%. Kassaflödet var också gott i kvartalet, vilket är glädjande, så vi har en god finansiell ställning. Så några väsentliga händelser som kan vara värda att nämna som har skett under kvartalet. Vi vann en stor offentlig upphandling i Indien om 100 system. Och det här gällde för delstaten Uttar Pradesh. Och just nu i Indien, eller har varit egentligen under en tid och vi förväntar oss att det kommer fortsätta, så är det en stor satsning på att utvidga vården för befolkningen i mindre städer och på landsbygden. Och då sker det ofta via större tenders och här är vi väldigt aktiva. Så det är en spännande segment för oss. Jag tillträdde den 3 april och Ernst Westman, som har varit vd under 23 år, lämnade bolaget. Han har gjort ett fantastiskt jobb med att ta oss från att varit egentligen ett litet nästan startup-liknande företag till att bli vad man kanske kan kalla en medelstort företag med en komplett produktportfölj och en global ställning. Så han har gjort ett fantastiskt jobb. Vi satte också nya finansiella mål och utdelningspolicy. Så vad hände där egentligen? Det var att vi uppdaterade dem på de finansiella målen och vi höjde också utdelningen ganska rejält och justerade vår utdelningspolicy. Vi är fortfarande under vad policyn föreskriver i termer av hur mycket vi delar ut. Men det är en ordentlig ökning i utdelningen i år. En annan upphandling som förtjänar att nämnas är att vi vann en i Sverige i Västra Götaland på 40 instrument. Så det är också roligt naturligtvis att vinna en viktig tender på hemmamarknaden. Och den svenska marknaden är naturligtvis krävande, så vi är glada att vi har lyckats vinna den. Och ett annat intressant upplägg som jag gärna pratar om är Indonesien. Indonesien är ett land som är i stark tillväxt och det finns en stark ambition att förbättra tillgången till sjukvård i landet. Och där har vi tillsammans med Swedfund
startat ett projekt som går ut på att utbilda labbanalytiker i blodanalys. Och då står vi för maskiner och engångsprodukter samt utbildningsresurser och utbildningspersonal. Och det här stöds då av Swedfund ekonomiskt, och vi stöder praktiskt med instrument och personal. Och då ser vi till att på de här skolorna finns då våra instrument, så att en ny generation av blodanalytiker kommer då vänja sig vid våra instrument och känna sig hemma med dem, vilket är naturligtvis en fördel för framtiden. Men också så lyfter vi det hela från en väldigt, väldigt basic nivå. Ofta kanske de inte ens har något instrument att öva på, utan får se bilder bara. Eller i vissa fall kanske de har ett gammalt instrument som inte fungerar. Nu kommer de ha ett modernt och välfungerande instrument med alla tillbehör. Så det blir naturligtvis en mycket bättre utbildning. Så det här är någonting som jag i min tidigare erfarenhet har sett många andra länder varit bra på. Till exempel Japan, som jobbar mycket med statliga stöd tillsammans med japanska bolag. Så det här tycker jag är kul att se att vi gör det även från Sverige. Och jag hoppas att vi ska kunna göra fler upplägg av den här typen. Så våra finansiella mål då. EBIT-marginalen ska överstiga 15%. Vi vill ha en tillväxt över tid på 10% per år. Och nettoskuld ska vara max 3 gånger större än rörelseresultatet. Och vi är, enligt den här policyn, så har vi en mycket starkare balansräkning än vad policyn föreskriver. Vi har en god blandning av aktieägare, tycker jag. Cirka 1700 aktieägare, om jag inte minns fel. Och det är en blandning av privatpersoner, entreprenörer, investerare och en lång lista på stora institutionella placerare också. Så det är kul att se, tycker jag. Och jag är lite grann över tid, det här ser jag redan. Men jag ska bara, det här är min sista bild. Så jag tänkte bara ge en liten reflektion över framtiden då. Som vi har sett, så har vi en god tillväxt i instrumentförsäljningen. Vilket är glädjande, för att det är ju en garant för framtida reagensförsäljning som är höglönsam. Men som sagt, det kan ha en viss effekt på kortsiktigt på marginalen. Vi fortsätter med introduktion av den nya instrumentplattformen som vi lanserade 2015. Det är faktiskt inte riktigt klart än, för grund av det tar lång tid i många länder att registrera nya produkter. Så vi håller på med det, men det är inte klart. Men när vi har det klart, naturligtvis, så har vi stärkt våra positioner och kan även effektivisera i tillverkningen. Det är glädjande att se, tycker vi, att vi har lyckats ha starka positioner på mogna marknader som till exempel USA, och samtidigt även i tillväxtmarknader som Ryssland och Indien. Vi har ett globalt distributionsnätverk som är en stark tillgång för oss, och vi har en lite unika strategin att ha 2 kanaler i varje marknad. Framför oss då har vi ett arbete att utveckla företaget vidare, och det är en reflektion jag har gjort sedan jag kommit in, att vi har många möjligheter att jobba med. Vi måste se till att vi är fokuserade på de som ger mest, som kan ge mest värdeökning för oss. Så därför så har vi bestämt oss för att vara tydliga med vår prioriteringsordning, både internt och externt. Så det här är våra prioriteringar nu. Vi ska jobba hårt med att ytterligare stärka den goda tillväxt som vi har i försäljning och lönsamhet. Och det handlar om ett antal åtgärder för att stärka upp organisation, till exempel i tillväxtmarknader och sådana saker. Det finns en lång lista av aktiviteter som vi jobbar med. Så det är vår första prioritet. Och nummer 2 är att titta över hur kan vi utveckla vår produktportfölj. Nya generationer av det vi har och även utveckla komplett nya plattformar. Det här är naturligtvis ett pågående arbete, men här ska vi lägga ytterligare kraft på att se till att vi har rätt projekt på gång och ta rätt produkter till marknaden. Och så nummer 3 är att titta vidare på hur kan vi stärka portföljen och utöka den. Och det kan ske genom distributionsavtal, vilka vi har ingått några stycken, dock relativt små. Och det kan även vara förvärv, vilket kan vara spännande ur ett strategiskt perspektiv. Men det är naturligtvis en större utmaning för bolaget, och det gäller att hitta rätt partner i ett potentiellt förvärv.
Det är då nummer tre för oss. Och så parallellt med det här så tittar vi naturligtvis på processeffektivitet hela tiden. Det är ett dagligt arbete att hela tiden förbättras på den fronten. Och även ta ett steg tillbaks och ta ett större grepp om, har vi rätt tillverkningsstruktur till exempel? Finns det någonting vi borde förbättra där? Och samtidigt så har vi naturligtvis höga standarder vad det gäller kvalitet och se till att vi möter de regulatoriska krav som finns och hela tiden förstärks. Så det är någonting kring hur vi ser på framtiden. Så därmed så stoppar jag och öppnar lite för frågor. Tack Fredrik. Välkommen hit. Vi kanske börjar om, efter lite kort om tiden nu med någon publikfråga. Ingen? Ja, tack. Vad vill du fråga? Cellavision. Mm, ja, intressant. Cellavision. Ja. De går ju jättebra på börsen, men... Ja, det är ett kul bolag, absolut. Och vi är ju närliggande bransch. Nu får jag ju akta mig naturligtvis att tala allt för mycket om dem. Men väldigt kort, de fokuserar på en grafisk, kan man säga, bildanalys av celler. Medan vi räknar cellerna mer. De fokuserar på stora labb med stor skala. Vi går på mindre laboratorier och vårdcentraler. Så liknande område, men lite olika fokus. Du är en månad gammal ungefär på vd-posten. Måste vara den yngsta vd här idag i alla fall. Har du varit vd tidigare? Nej, det har jag inte varit. Vad är din, på vilket sätt kommer du att förändra bolaget om du jämför med din företrädare Ernst Westmark? Han hade varit 23 år på bolaget. Vad kommer hända nu med dig? Ja, så jag har inte varit vd tidigare, stämmer, men jag har däremot varit ansvarig för businessar som är rätt så mycket större än vad vi har här idag. Så det är en utmaning naturligtvis, men jag känner mig ändå rätt komfortabel med de flesta frågorna som vi står inför. Vad kommer vara mitt fokus då? Vi handlar inte om någon 180 graders lappkast här, utan det är, vi fortsätter ungefär i samma riktning. Mitt mål kommer vara att vi ökar takten på de sakerna som vi har valt att fokusera på. Så ökat fokus, ökad prioritering. Och öka takten på de sakerna som är viktiga. Och de sakerna är, som vi nämnde, fortsätta med tillverkning, att ha god tillväxt i försäljning och lönsamhet. Titta på utveckla vår portfölj. Och sen aktivt titta på distribution och förvärvsmöjligheter. Vi har dragit över tid lite grann, men jag vill ändå fråga. Ni drog upp förväntningarna ganska rejält i er senaste rapport. Ni ökade er marginalmål lite grann. Och också försäljningen, säger ni, försäljningsmålet ökade ni med 6% tror jag, eller 7%. Vad är det som får er att tro att ni kommer att sälja mer? Vi ser en god tillväxtkraft och vi ser en fin position i många marknader. Men jag skulle vilja säga att vi har inte ändrat våra tillväxtmål. De har legat på 10% sen tidigare. Så men däremot så vårt tillväxtmål är 10% och självklart när vi kommer in med en kvartalsrapport på 26% så kan det ju det ge en god känsla för framtiden naturligtvis. Men vi har ändå inte ändrat våra mål. Okej. Men stor del av förklaringen till att det gick så bra förra året, om jag förstår rätt, var att det var prishöjningar. Hur ser det ut på prisutvecklingen på era instrument framöver? Ja, pris är någonting som vi jobbar med naturligtvis hela tiden. Och vi har gjort analyser där vi tittar på hur kan vi nu se till att vi ligger rätt vad det gäller pris. Generellt kan man säga att i tillväxtmarknader är priserna lägre och i de mogna marknaderna är priserna högre. Så det är sämre marginal. Och därmed så finns ju då en prispress, som man säger, i snitt. Eftersom att tillväxten är högre i de lågmarginalmarknaderna. Så det är någonting vi måste jobba med, naturligtvis. Hade vi någon sista fråga innan vi säger tack så mycket till Fredrik? Nej, då säger vi tack så mycket. Tack så mycket. Tack för att lycka komma. Till. Tack.